Äntligen så är det lite varmt, lite sol. Så att jag ska fixa en picknick till mig och Amena som jag ska träffa idag. Hon är och simmar just nu, men när hon är klar så ska jag möta upp henne och så ska vi fika lite och prata lite grann. Alla lär sig språk på olika sätt. Här möter du 8 ungdomar som utmanas för att bli bättre på svenska och hitta sin väg för att nå sina drömmar. Hej, jag heter Amena. Jag kommer från Afghanistan. Jag har kommit till Sverige nästan 2 år och 4 månader. Hej! Hur är läget? Det är bra, tack. Ja. Kan du? Jo, det är bra. Det är bra. Gick det bra att simma? Ja, det gick bra. Svenska språk är väldigt svårt. Från början jag tänkte inte, jag kan inte prata svenska. Jag kan aldrig prata svenska. Men sakta, varje dag jag lärde mig. Och nu jag kan, kanske inte så mycket bra, men jag kan. Jag förstår. Hur var din första tid i Sverige då? Det är jättesvårt. Därför jag var ensam i Sverige. Jag kände ingen människor i Sverige. Och jag förstod ingenting svenska. Jag ville mycket att min familj var med mig, men det gick inte. För att de kunde inte komma hit med mig. Jag vet att du ganska nyligen fick uppehållstillstånd. Tack. Det är bara äppelmust, så det är inget alkohol. Aha. Skål! Grattis! Tack. Nej, jag hade inte uppehållstillstånd. Jag tänkte mycket på den. Jag hade depression. Det var ett svårt liv för mig. Alltid jag ler. Men jag mådde väldigt dåligt. Men personer förstod inte. För att jag skrattar. Alltid. Kan du beskriva hur du var när du mådde så där väldigt dåligt och samtidigt var ny i Sverige och försökte lära dig språket? Det var jättesvårt. Jag kunde inte prata svenska. Jag har problem med uppehållstillstånd och jag tänkte mycket på min mamma. Jag glömde mycket orden. Jag förstod kanske några stunder sen jag glömde. Du hade svårt att lära dig svenska? Ja. För att du mådde dåligt? Ja. Det var jättemycket påverkan för mig. Men jag hoppas det är slutat. Ja, det hoppas jag också. Men du är lite konstnärlig, så du gillar att vara kreativ. Du är som fotografi och design och sådär, eller? Ja. Det finns ju sätt som man kan vara kreativ och konstnärlig, som med fotografi och som med design, fast man gör det med språket. Till exempel att skriva. Och skriva till exempel poesi. Gillar du poesi? Nästan. Nästan. Lite grann. Ja. Jag tycker att du skulle prova att använda språket på ett helt nytt sätt. Och på något sätt som du kanske kommer tycka är kul. Nämligen då skriva poesi. Skriva en dikt på svenska. Och sen skulle du också kunna läsa upp den för publik. Ja, man kan få prova. Bra. Jag vet en person som har skrivit mycket poesi och läst poesi inför publik. Som skulle kunna hjälpa dig att komma igång och börja. Okay. Bra. Ja. Bra förslag. Ja, vill du träffa henne? Ja. Bra. Tror du man vågar gå på isen här? Nej. Mitt tips är att lära sig svenska, att ha en dröm och kämpa för sin dröm. Fast man är kanske i en tuff situation. Jag fick 3 avslag också från Migrationsverket. Och sen jag fick också en papper, du måste lämna i Sverige typ 20 dagar. Men jag hade hela tiden hopp. Och jag visste att en dag det blir bra för mig.
bara att nå det är dags att kämpa. Sen jag fick asyl på grund av gymnasielag. Och nu jag är jätteglad att jag har kämpat jättemycket. Det alltså bara min dröm hjälper mig faktiskt. Och det är bra om man har en dröm och kämpar för sin dröm. Hej! Välkommen. Tack. Wendy. Amene. Du kan sätta dig ner. Jag har hört att du ska skriva en dikt. Jag tänker att vi ska göra lite övningar och så att du kan få testa på lite med orden. Vi kommer inte skriva så mycket idag, utan vi kommer fokusera på att använda vår fantasi och att vara kreativa. Det viktigaste som jag känner att jag vill ge till dig, det är att du i slutet av det här, du ska känna dig stolt och glad för vad du har skapat. Jag vill att du tänker på ett minne som är positivt. Någonting som har hänt dig, som var jätteroligt och jättetrevligt och jättebra. Och du får, om du vill, skriva ner några rader. Bara några rader, inte så långt. Och sen så skulle jag bli jätteglad om du ville läsa det för mig. Vad har du för minne? När jag har fått uppehållstillstånd, det var på skolan. På onsdag och klockan 12. Du kommer ihåg exakt? Ja, min gudman ringde till mig. Hej, Amene, och du har fått uppehållstillstånd och grattis. Jag ville gråta eller skratta, båda med varandra. När du berättar om minnet, jag ser på dig att du blir jätteglad och ser som du blir varm och härlig i kroppen. Du behöver inte skriva om just den här dagen om du inte vill. Men ta den där känslan och när du ställer dig och läser det på scen så har den där känslan i kroppen att du har självförtroendet och du har den glädjen. Då tänker jag att vi ska använda den här väggen nu. Och så ska vi skriva ord som vi tycker om oss själva. Så de här orden är bra om oss. Så allting som du tycker är bra med dig själv, det ska vi skriva här. Jättebra. Stark. Och vad tycker du, vad är starkt med dig? Jag kan kämpa mer. Just det. Jag tycker jag är bra på att lyssna. Fint. Det är fint. Ja, det är kär eller kärlek. Vad bra. Vill inte du läsa upp det här och säga lite om det här? För det här var så bra. Jag har mig själv. Det får mig, jag kan bestämma själv. Till exempel, jag vill gå till simma. Och en person, nej, du kan inte gå och simma. Jag kan säga, stoppa, sluta. Jag kan bestämma själv. Jag vill inte någon person bestämma mig istället. Nej, du måste inte prata med pojkar eller med tjejer. Sluta. Jag kan bestämma själv. Jag är mig själv. Så, okej, men om vi tittar på det här nu så har vi ju samlat ord och saker som vi tycker om att göra och som vi är bra på. Som jag vill också att du ska bära med dig till nästa gång vi ses. Så när du skriver din dikt, då ska du komma ihåg att du alltid ska bara vara dig själv. Du bestämmer vem du är. Och allt det här är saker som du är bra på. Så nu är vi färdiga för idag. Så tänker jag att du ska få gå hem, äta någonting gott, dricka vatten. Och kanske börja öva lite på din dikt. Det är bra? Ja, det är bra. Okej. Hej, mitt namn är Ali Zardadi och jag kommer från Afghanistan. Jag kom till Sverige för 2 år sedan och just nu läser jag vårt omsorgsprogrammet. Men resan med svenska språket började sen när jag kom till Sverige. Jag saknade min familj jättemycket och jag brukade flytta min längtan till ett vitt papper. Resultaten blev en bok. Så lärde jag mig svenska. Tjena. Hej. Tja. Det är bra. Hur är läget? Det är bra. Bra. Hej. Skulle det vara okej för dig att läsa första meningen i din dikt för mig? Så jag bara får höra. Jag skrev om kärlek. Bra ämne, bra tema. Ta första meningen, det blir jättebra. Ja, okej. Kärlek är fint när du har bjudit mig. Kärlek blir finaste när du ler mot mig. Jättevackert, verkligen. Vi ska öva lite på att jag är din publik
Och du ska få läsa precis det som du gjorde nu. Ska du få läsa upp mig. Och då ska vi testa och se hur du känner i kroppen när du läser det här. Kärlek är fint när du är bredvid mig. Kärlek blir finaste när du ler mot mig. Bravo! Bravo! Tack! Det var superfint. Och när du är klar, när du har läst den, så vill jag också att du tar en liten sekund där och verkligen känner att nu har jag gjort ett bra jobb. Vad var det du skrev om? Om kärlek och det var om min kärlek. Det var med en specifik person. Ja, exakt. Om det känns bättre att skriva på ett annat språk än svenska så går det också lika bra. Det går alltid att översätta. Det går att behålla vissa ord också. Ibland så lägger jag in kanske ett ord på amarinja eller ett ord på engelska i min text. Så det kan göra så det blir lite mer intressant. Ja. Det här ska bli så spännande. Och jag kommer vara med och lyssna på dig ikväll. Och hjälpa dig och stötta dig och heja på dig såklart. Så du vet att jag kommer vara där i publiken och jag kommer klappa extra hårt för dig, okej? Och skrika extra högt. Bra. Då ses vi ikväll på poesiläsningen. Ja, bra. Hej då! Hej då. Hej då! Hej! Välkommen. Tack. Vad kul att du kommer hit och läser hos oss. Ja, tack så mycket. Okej, hjärtligt välkomna som sagt. Vi sätter igång vår vanliga poesikväll. Vem? Den första födelsen var plågsam. Många vägar tog mig hit. Livet är inte alltid smidigt. Ibland känns det som jag hamnat här av ett misstag. Innan du skulle läsa din dikt, vad tänkte du på då? Vad kände du? Jag tänkte på min kärlek. Jag kände att han är hos mig och lyssnar på mig. Hej allihopa! Jag ska läsa en dikt, Kärlek och liv. Så. Kärlek är fint när du är bredvid mig. Kärlek blir finare när du ler mot mig. Kärlek blir finaste när du säger till mig och ler, jag älskar dig. När du är bredvid mig börjar kärlek och slutar inte för mig. Stanna hos mig, skapa min värld med mig. Jag kan bara tacka dig att du finns här. Jag älskar dig, min värld. Jag älskar dig, min kärlek. Det var härligt. Jättemycket härligt. Jag visste inte att jag kan prata svenska eller jag kan läsa svenska. Jag har fått hopp och energi. Du var jätteduktig. Jag var jättestolt. Ja, det var jättefint skrivet. Tack. Ja. Tack. Vad bra du var på Tack så mycket. att läsa upp den. Ja, tack så Du var mycket. väldigt bra på svenska också. Ja, tack. Ja, men det skulle vara kul att höra dig läsa någon mer gång. Så du är välkommen tillbaka. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej då allihopa. Jättebra. Ja, Ja. det var kul tack. Jo, det var väldigt fint. Det var kul att se. Känns det som att du blev bättre på svenska? Eller, Ja, exakt. på vilket sätt? Jag visste inte jag kan prata bra svenska. När jag skrev, oh my god, jag kan. Det var jättehärligt och spännande. Vad kul! Så du märkte att du var bra på svenska? Ja. Aha, vad kul! Ja. Så du känner dig bättre på svenska nu? Ja, exakt. Kul! Får man fråga vem du skrev om? Vem är den speciella personen? Jag vill inte berätta. Du vill inte säga? Nej, okej. Det är hemligt. Ja. Okej, jag förstår.